På filmen igår, Vigsta resan, film 6-12. Idag är 26 september 2021. Då säger jag att pappas kompis Knut köpte en BM 700 på 70-talet kontant. Och det kan ha varit sent 70-tal, det kan ha varit tidigt 80-tal också. Han köpte traktorn. Jag kommer inte exakt ihåg när han köpte den, men runt 1980 var det i alla fall. Där någonstans.